Hallå allihopa, då tänkte jag köra en sån här mini live sesh Let's Play här, Dark Souls 2. Och som ni märker så jävlar stolen på sladden. Så jag är inne på en hemsida här. Jag tänkte kolla upp ett vapen. Jag vill gärna köra en Bleed-speck. Och tänkte bara kolla fort om det finns något vapen med just Bleed-effekten på. Kolla igenom Straight Swords just nu. Ingenting där. Kan kolla Great Swords också bara för det. Nope. Flamberge. Fast den kan man, det får man ganska sent in i spelet. Så den skjuter vi. Och så Bleed. Dexterity är bra för Bleed. Det svärdet var inte jättebra. Helt okej. Okay. Ah, nej, det var inte jättebra för Dexterity spec heller. Så skiter i den. Skit i Flamberge. Vad har vi här då? Ingenting där. Har den både... Nej. Det var ingenting. Kollar vi här nere. Royal Great Sword har Bleed. Det där är ganska lätt att få tag på. Men det var inte jättebra stats på den. Alls. Så skiter i det. Ja, fuck it. Ultra Great Swords då. Ska vi se här. Nej, inte en jävel. Curved Swords. Nu, det måste ju finnas. För 17. Fazion. Purchase from Blacksmith Lenegrast. On corpse in shaded woods. Falcion. Jag såg inte vad den hade för effekt. Det är ju en sån jag har för fan. Jag står ju med en sån i näven. Vi tittar vad som händer. Om vi switchade programmet nu eller? Klicka bort den så. Så, hoppas det blev. Ser ni? Kubben här så har ju jag en falcian. Nej, det är en smittare jag har. Ja, vet du vad vi gör? Vi låser upp till gubbjäveln här. Så en smittare vet du. Give me the loot. Ja. Hämtar den stenen sen. Bara resetta det här playset så att han springer in i sin smedja. Smajda lite här. Halloj. Bla bli bla bli blue. Bli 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 bla. Bla. Pajatem. Falcion. Nej, det är ingen bleed på den här. Jo! 53 bleed. Den här med bleedstone på. 53, det är inte det bästa jag sett, men den scalar bra med dex. Det är bra för en dexterity-build. Så jag köper en sån jävel. Buy with 1200 souls. Ja, det är klart jag gör det inte. Stömmer på honom. Nej, jag skojar bara. Vad är det för dåre som gör det? Hoj, hoj. Okej, det är lite dansande framåt. Att man rör sig framåt så. Ingen jättefan av den animationen faktiskt, men... Det betyder att jag kan köra två Falcions dual wield. Och bli där sönder! Så kör vi så här. Oh! Ja. För att man rör sig framåt så pass fort. Trade. Det blir ju att man knockar ner med ganska många fiender till slut. Man pushar dem bak så mycket.
lite jobbigt om man själv står nära kanten och känner att man håller på att tappa. Wow! Ja, den är snabb. I like it. Då tar vi upp den lifegame där, trevligt. Ser vi till att inte bli överkörd av den stora stenbumlingen. Loot. Mer lifegames. Drar en Fanta. En apelsinjuice. Prata med den här tanten, eller säga gubben. Ja, ja. Det gör vi säkert. Drar vi ner här. Klättrar upp för stegen här. Dunk, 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 dunk. Så jag spelar på PC för övrigt. I härliga 1080p och 60 frames. Det är en helt annan upplevelse än vad den är på... Spelet är ju fortfarande lika kul såklart. Men det är lite najsare när det är lite bättre grafik, lite skarpare och mer frames då. Det tycker ju allt, men... när det kommer till spelet är ju lika roligt liksom, spelupplevelsen är ju densamma. Eller ja, det var precis. Jag sa emot mig själv där. Den är ju inte densamma för fan. Nu håller de på att döda mig. Helvete. Spelupplevelsen är ju lite bättre på PC. Men det beror helt enkelt på hur man sitter, skulle jag säga. Nu sitter jag framför min bärbara burk. Det är inte det bästa sättet kanske. Det hade varit mycket nicer att sitta i soffan med framför en nice TV liksom. Det hade varit ännu bättre. Men det här är okej ändå. Och ja, det är ju käckt att man har den på en laptop. Och här då, sådana här ställen är ju inte så roliga när man kör med Falcion. Och det är risk att man trillar och tar lite Fanta. Åh herregud vad det lär. Borde bara gått och dödat han. Kommer han? Persuader. Vad fan då? Så den även landar här uppe. Och nu puffar han för att jag inte stannar kvar och skulle fightas med honom. Nej, jag vill faktiskt inte fightas med dig för jag, min soul level är typ 12. Så kan man se det någonstans eller? Ta soul level 12. Jag tror jag väntar lite med den bossfighten där faktiskt. If you don't mind. Tar vi... Bort med menyerna! Jag hör liksom här... Kom igen då. You fucked up. Och det är du också. Jag tror jag skulle döda honom på två slag där. Lite hybris med. Okej, jag behöver bara elden. Spräng upp det här hålet. Sådär ja. Sticker vi tillbaks till Majula.
Ja, tänkte jag plocka upp den medan jag kommer ihåg det, så att. Jag kan inte uppgradera svärdet så mycket nu ändå, men det är i alla fall schysst och. Har plockat upp den. Så, ska vi se om vi inte kan levla något då. Den klämmer vi. Så klämmer vi två stycken souls till här. Och så klämmer vi sex stycken souls till här. Si. Level up. Hur många levlar kan jag köra? Okej, så jag har ju väldigt lite HP än så länge. Fyra är Vigor. Så skulle kunna göra så faktiskt. Har ju 16 i Dexterity redan så. Ja, nej, den skiten måste upp. Vigor, HP måste upp såklart. Ja, vi nöjer oss där. Drar tillbaks. Nu när väggen är öppen. Så fortsätter vi mot. Oj, jävlar, vad gör jag? Skjuter en gubben där. Hello. I a u e a u u u u a e a. Ja, okej. Han var klar. Det var jag som fortsatte köta. Nej, inte stäbba mig. Jag har ingen stämmerna. Nu ser jag, vad hade han? Throwing knife, trevligt. Oh. Ta det lugnt här. Får du det dubbelhugget. Tar vi en EPC News. What? Get the fuck out of here. Ja. Ja. Sådär, ja. Lite aggressivitet löser detta. In och bara vifta. Winged Spear. Det är nästan så att jag ska kolla om det inte finns något spjut som är. Aj. Bara gör en grej. Bara för att. Jag kommer inte att köra med spels, men i fall. Medan man ändå är här och velar så kan man likväl. Thank you. Wow. Nej, vilken dålig timing. Oj. Ah, jag dog. Han inte fly. Ja. Börjar närma oss boss
Första bossen är i alla fall. Jag inte dö på de här jävlarna. Japp, det är klart jag gör. Och så tredje slaget då. Där kom det så långsamt. Okej, okay, jag kör om detta. Behöver liksom inte springa runt med 2 i health. När jag står 1 millimeter från en bonfire. Omtagning. Helvete, blir omtagning igen. Dark Souls. Nej, jag ska klara detta. Tar vi en slörk. Hello. Alla står där inne med sådana ballistor och väntar på att jag ska... Wow, vad fan är han här? Han brukar väl dö av pilarna, eller? Jag bara skrämma sig ihjäl. Smidigt. Nej, han gjorde en stabbing motion. Och där dog jag. En dying motion gör jag. I det här sketstället. Hur fan. Vad heter det här jävla placet? Forest of the Giant. Bla bla bla. Hui. Skärp mig. Fan. Nej. Nu tar vi... Oj, oj, oj. Gubben har savat massa moves nu. Nu tar vi det lite lugnt här. Nu ska jag visa att jag faktiskt kan spela det här spelet någorlunda. Så därför slår jag på en person med sköld uppe. Kom igen då! Skulle aldrig gjort pysen. Pajs. Släppte garden där som en klant. Hello. Nej, du skojar med mig den timingen. Fly! Gå hem! Så droppa tacka. Då dör jag av fallet säkert. Sådär, ja. Gäller att spara lite. Wow! Nej, så stäpar han fan. Och så backstäpar han äger mig. Sådär, ja. Det här avsnittet heter Äg de jävla level 1 mobb. Fick vi inte någon trevlig sköld här nu då? Bäst för mig att jag kör med den. Helt och hållet beroende av sån skit. Så det är en armborstfälla som mördar sönder den. Shard igen. Då har vi 2 shards där. Ja, okej, okay. Så 2 shards kan jag uppgradera svärdet en gång till. När det blir läge. Nu ska vi se här. Om inte det finns någon...
Lite sån här trevlig grej. Dog han? Nej, oh jävlar. Åh, kasta en gång för mycket. Springer vi? Spring! Nu så, nu börjar vi närma oss första bossen här och så. Han, han bakom stod med sköld. Oh. Fuck sake! Sluta stäba! Tar vi en sån här liten marshmallow. Kom igen då. Det var fel move. Och du, det var rätt move, ditt svin. Och det här var fel move. Du har ju klantigt av det, pysen. Sådär, ja. Easy mode. Engage. Hur dog han då? Han slogs här och trillade ner. Och hur dog den här personen då? Han lootar här och sen... Ah, han har två mejsar. Och nej, no. Ah, han bara blev whoopad. Uff, vad när var jag trillade ner. Sådär, ja. Helvete! Den sketödlan. Ja. Kanske jag ledde kyl istället. Så ja, nu har vi snart låst upp till första bossen. Så, då var det gjort. Tillbaks till stan. Snabbis. Uppgradera svärd. Fixa lite levlar. Och sen är det dags för bossen. Härnäst. Första bossen. Så jag lämnar er som kollat igenom hela den, den här cliffhangern. Kanske kommer en del till, jag vet inte. Det här var en, det här är en sån här mini let's play live sesh. Det är ingen struktur på det hela. Kanske kommer det en del till. Skriv i kommentarerna om ni vill se någon mer. Ni får det så gött. Hej då.